Tjena kompis! Idag så vill jag bara gå igenom en snabb liten genomgång utav 2 stycken aktier som du borde byta ut för att spara lite pengar. Om du har Handelsbanken B eller Investor B så bör du byta ut dem mot A-aktien. Here's why. Här ser du priset på Investor B, 205,40 kronor just nu. Men A-aktien handlas till 204 kronor och 20 öre. Det betyder att du kan sälja dina B-aktier och istället köpa A-aktier för en billigare summa. Men en ännu sjukare trade som vi ser här, det är Handelsbankens B-aktie. Den handlas till 107 kronor och 20 öre medan A-aktien handlas till 88 kronor och 94 öre. Så sitter du på några B-aktier i Handelsbanken så skulle jag rekommendera att du säljer dem och köper A-aktier. Här kan du exempelvis se, här har jag jämfört nu då hur många aktier du kanske har och sen så jämför vi priset nu då på A- och B-aktien. Och då ser du att om du till exempel sitter på 10 stycken B-aktier till ett värde av 1070 kronor så kan du sälja dem för 1070 och köpa tillbaka samma antal aktier i A-aktien och då få 200 kronor. Sen måste du dock räkna med att det kostar courtage att sälja och att köpa. Så att ta med kostnaden där och se ifall du kan tjäna på det. Men exempelvis vad jag gjorde för några veckor sedan eller några dagar sedan var att jag gjorde samma sak i Investor. Jag sålde mina B-aktier och köpte A-aktier. Och då sparade jag typ 700-800 kronor som gör att jag kan köpa fler Investor-aktier då för de pengarna. Här kan du exempelvis se Investor. Har du 100 aktier i Investor B kan du sälja dem för 20 580 kronor. Och köpa tillbaka Investor A för 20 440 kronor. Det blir 140 spänn. Visst, inte så mycket pengar just nu, men tidigare så var det mer. Och ibland så kan det vara så att det skiljer sig ganska mycket emellan de här två aktierna. Och vad är då skillnaden? Jo, Investor A är ju bättre än Investor B eftersom att du får en högre rösträtt. Inte för att det spelar någon roll mellan oss eftersom vi inte använder rösträtten på samma sätt. Vi har ju inte liksom samma makt som storägarna. Men ibland så kan det vara så att B-aktien handlas mycket lägre än vad A-aktien gör eller vice versa. Och då kan man göra det här enkla bytet för att få fler aktier eller bara att spara lite pengar. Men man måste vara snabb och fundera ut liksom ifall man kan göra den här traden hyfsat liksom snabbt utan att liksom priset förändrar sig väldigt mycket. Så ta det försiktigt. Men det här är bara ett snabbt tips. Jag lyckades spara 600-700 kronor efter courtage på mitt byte mellan Investor B och A. Och som sagt, sitter du i Handelsbanken då kan du göra en riktigt bra trade här. Så, det var bara ett snabbt tips. Tack, ha det gött. Ciao!